God morgon denna fredag, den, vad fan är det för datum? Den 6 oktober, ja. Alltså nummer 6. Jag är inte 6 år, utan det är dag 6, den 6 oktober. Ska bara rätta till lite alltså. Gott folk, det regnar ute. Det är sånt jävla pisseväder ute så det är något alldeles hemskt alltså. Usch, vad trist. Det är rått och kallt. Jag var ute med Preja förut i regnet här och var nere och gav svart en mat klockan 9. Då var han nere hos Kristina på uteplatsen. Men, och han åt, han kom och sträckte på sig. Låg han där nere, stackaren i det här pissevädret, så gick han med Preja en halvtimme ungefär och kom tillbaka och tittade man var där, då var han inte där, han brukar gå iväg när han har käkat. Men jag ropade på han, jag ropade, men han kom inte för jag tänkte han skulle kommit in i värmen och få vila sig och komma in och få lite varmt och skönt och ombonat. Men han var inte där tyvärr, jag får gå ner igen och se om han är där nere så han får komma in. För det här jävla skitvädret. Men gott folk, det var inte det jag skulle prata om. Utan nu har den här eminenta jävla idioten till försvarsminister, storkäften, utlovat 2,2 miljarder kronor till Ukraina. Och försvara Ukraina. De ska skicka artilleriammunition eller vad fan det var som de var högst upp på en väntelista eller önskelistan. Och sen skulle de skicka reservdelar och ammunition för att understödja kriget och för att spä på det så det fortsätter så det aldrig tar slut. För det första gott folk, det är våra pengar, dina och mina pengar. Som den jävlen och den här förbannade bondregeringen skickade iväg av våra skattepengar. Hur i helvete länge ska de hålla på de här jävla idioterna och skicka våra pengar och vapen och ammunition? De har inte kängor till armén i Sverige, den egna armén. De har inte kängor och kläder till sin egen armé. Men vi skickade ut dem, tjing och tjo, hej hopp. Alltså hur i helvete är det möjligt att idioterna kan få hålla på sig här? Ingen av de andra partierna säger någonting. Ingen säger stopp och belägg, nu räcker det. Vi kan inte hålla på och skicka ammunition och fordon och vapen och sånt där jävla skit. För det tar ju aldrig slut kriget då. Det är bara mer människor som dör och vi är ju delaktiga. Inte vi personligen men regeringen här i Sverige. De är ju delaktiga i det här folkmordet som pågår här. Både för ryssar och ukrainare. Som blir slaktade kanske av våra vapen. Och vår ammunition. Hur i helvete är det möjligt att de får lov att hålla på och göra så här? Det heter ju, jag har ju alltid hetat i vårt land i alla fall att Sverige får inte sälja krigsmaterial, ammunition och så vidare till krigförande länder. Och vad är Ukraina om inte ett krigförande land? Då vet jag inte vad krigförande land är, om inte det är det. Med idioten Zelensky och den andra idioten Putin på andra sidan. Hur fan kan man få hålla på? Det står ju i våra lag, att vi grundlagar eller något annat sätt, att vi inte ska skicka vapen till krigförande länder. Och ändå gör vi det. Och pengar. Skolorna skär ner på mat i skolorna och allt annat. Sjukvården går på knäna. De lägger ner akutmottagningar och det ska sparas och det ska sparas. Överallt ska det sparas, men inte på politikernas löner. Nej, det höjer vi. Men allt annat, och nu tänker de faktiskt höja här i alla fall Västra Götalandsregionen, läste jag häromdagen. Nu ska de höja avgiften för vårdcentralen, idag betalar vi 100 kronor, nu ska de höja det till 200 kronor. Och akut och så på sjukhus och så vidare från 300 till 400. För att det tydligen fattas pengar, men det fattas inte pengar till att skicka till krigsförande länder. Den ekvationen går inte ihop för mig i alla fall. Och det är fan med våra pengar som idioterna sitter där och skickar iväg. Att de inte skäms, de jävla aserna. Jag fattar inte det. De har ju ingen skam i kroppen, de här jävla lusserna.
Fy fan, säger jag, vet du. Bränn skiten på bål. Allt vad politiker heter. Vi ska inte ha sån skit. Vi får hitta på någonting annat. Alltså det här gör mig fullständigt galen. Alltså jag har ju högt blodtryck innan, men det lär ju inte bli bättre det här. Allting blir sämre i Sverige. Pensionerna höjs fan inte. Det är tjatet om att pensionärerna ska få några kronor hit och några kronor dit. När då? Vilket jävla årtionde då? Det får vi inte. Det bara, de bara sänker genom att inte höja. Och så höjer de hyror. De höjer allting annat med mat och hela skiten. Men det skiter de i. De vill väl svälta ut oss, de här jävla politikerna. Det är väl det agendan. Vi kostar väl för mycket pengar, vi som har jobbat i 50 år. Och kanske de som har jobbat ännu längre. De vill de ta död av. Ta livet av, bara för att det ska spara på pengar. För att kunna skicka ut dem hans. Alltså ni som inte har vaknat, inte fattar detta. Det är helt sanslöst i så fall. Jag begriper inte det. För mig är det en gåta utan dess like. Alltså hur fan kan det fortsätta så här? Ingen jävel säger någonting. Kan ni tala om för mig vad vi ska göra för att få stopp det här och underhålla ett krig? Det kommer aldrig. Tror ni att Ukraina eller Ryssland skulle skicka vapen och pengar och understöd till oss om vi skulle hamna i krig och bli hjälp? Skratta på han själv. Ha? Kände blåst, Kajsa blåst. Ha? Ja, det här är något så in i helvete korkat och idiotiskt så det finns inte ord för det. Jag finner inga ord för detta. Det finns inte på kartan för mig. Hur du kan få fortsätta. Vi måste få ut de här jävla idioterna på regeringen och riksdag. Men det kommer nya hela tiden. Det står alltid som i gängerna, kriminella gängerna. Åker den ena ut så kommer den andra in. De står i kö för att avlösa varandra. För de är lika kriminella, de här jävla i riksdagen. Och de här moderater och alla jävla. De är lika kriminella som de här jävla som skulle knäcka. De skulle knäcka de här politikerna också tycker jag. För de är också gängledare och gäng. Kriminella idioter allihopa. Men det inser inte folk. Nej. Det är nog hög tid snart för jag folk att vi går ut man ur huset. Ta med jag baseballträ, järnrör, knivar. Ja, allt vad fan vi kan ha försvarat med. Och rensa rent. Skaffa skottsäkra västar, men då skjuter de i huvudet istället. Så det hjälper ju inte med västar. Om de skjuter dig i huvudet kan du ha hur många västar du vill på det. Då hamnar du västerut ändå. Ja. Alltså att det här på fortsätter, det är för mig helt obegripligt alltså. Nu biter de ojämnt, de jävlarna också. Ja, så är det. Men idag är det fredag, det regnar, pisseväder, jättetråkigt. Får man börja göra något roligt istället, vad skulle det bestå av? Ja, inte göra någonting egentligen. Det är väl det roligaste. Freja, hon ligger här och sover i portöljen nu så gott. Hon har gjort ifrån sig så nu är hon nöjd en stund. Och nu tänkte jag sätta på en kopp kaffe för att lugna ner nerverna lite grann. Men oavsett folk, ni får ha en fortsatt trevlig fredag. Ja, det är, när detta är sen så är det måndag. Så då har fredag redan passerat. Men ni får ha det ändå i efterskott då. Eller så kommer det en fredag efter måndag då. Då får ni ha den. Men fredagen istället så trevlig då som det går. Ja, ni fattar vad jag menar. Alla goda människor, rara människor. Jag är så glad att jag har er och att ni finns allihopa. Sen finns det naturligtvis avvikelser och så. Men det gör det inom allting. Men vi ska inte säga så utan alla är människor och alla har något gott i sig. Så är det bara. Alla har vi fel och brister. Det har vi. Det kan ingen komma undan. Men det får vi försöka rätta till efter bästa förmåga. Ha det gott. Och må väl. Och var rädda om varandra. Sträck gärna ut din hand. Och så inte minst nu. Glöm inte prenumerera på kanalen. Det är gratis. Det kostar inte ett öre. Så
Säg till vänner och bekanta om ni gillar min kanal, då prenumererar ni. Kom igen, röst på. Vi är uppe 3 och 7 nu snart i prenumeranter. Hoppas det ökar ändå mer. Varmt välkomna och tjingeling från Skilipen i Angered.